Nee, mehr Leute, das ist nicht. Oh! Precis det där borta också. Jag har inte bort längst bara, för det kan gå illa som fan. Man sitter nästan på kanten där. Håll i nu. Jag hade blå ögon, långt blonderat hår. Född i norra Finland, kom hit i unga år. Polar med en gangster utan stil eller sprit. Han sålde knark och vapen, barn pornografi. Var en drömmare i dag, men hon kunde vara snäll. Hon hette Linda, hon var lång och smal och fotomodell. Kväll inte på fest, han skulle sälja kokain. Det var ett kändisjippo med bindefälld rutin. Det där var fotografen och Mingel i entrén. Det var mannen som visst kolla till en skådis från Ren. Det var sorgens folk som var till sök som svin. Och gangstern stod och snackade med Thomas Lerin. Men Linda hade tråkigt, hon ville vara hem. Hon var fotomodell, var H&M. Alla tyckte var rar, hon kunde supa som en kar. Vända skallen bak och fram på alla män. H&M. En par jag mött på scenen, alla undrar vad det är. Och det var han från TV4, han musklerna ni vet. Linda bara stirra, hennes blod är koka hett. Han var den vackraste gossen som någon någonsin sett. Och hon var trött på gangstens alla brott och all gnäll. Hon var slagen av riksten, hon var fotomodell. Hög sig bort i logen, utan något som helst besvär. Öppna hon en dörr, plötsligt stod hon bara där. Utan några kläder, så svettig och så grann. Han såg in i ögonen, sen kysste de varann. Hon fällde på knä och började suga på hans läm. Hon var fotomodell, var H&M. Alla tyckte hon var rar, hon kunde suga som en kar. Ända skallen bak och fram till alla män. H&M. Då kom plötsligt dörren upp och gangstern rusade in. Han drog upp sin pistol och började skjuta vilt omkring. Gossen blev förvånad och Linda bara tjöt. Då hade bara stått i pannan så att blod och hjärna flöt. De flög ut i himlen med en jävla smäll. Och hon var inte längre än någon fotomodell. Nu sitter gangstern häktad. Han har inte kul. Snoten jobbar långsamt. Snart så är det jul. Över muren ser han då, på väggen mitt emot. Linda förundrar fast han sköt. Hennes